utmanar Stenman. Kommer åt en gång, skjuter andra gången och det blir till en passning till Henriksson. Eller Rosenqvist är det som är där ute. Rosenqvist vänder om och gör det bra. IJ igen! Härlig chans, IJ igen! Och det är 2-0! Peter IJ! Nu gör han mål! På femte, sjätte eller sjunde målchansen som han får. Bra spelat av Rosenqvist. Ja, det var det verkligen. Han snappade upp det där misslyckade skottet från IJ och så kommer bollen tillbaka. Fint Rosenqvist här på in bollen och sen IJ nickar först på egen spelare och sen gör han ju ett par fina nummer när han gör en tvåfotsdribbling och stöter in bollen. Och då gör han sitt nionde mål för säsongen. Han kan göra mål fortfarande, ja, Peter IJ. Vi var ju inne på det i pausen också. Han var framme och skapade 4-5 avslutningar redan i första halvlek och fortsätter han så. Så det är klart att till slut trillade in någon boll och det gjorde det här nu också.